finns ett scenario, det singulariteten. Och jag sa att det handlar om när människan och roboten smälter samman. Och vi blir en hybrid. Och man kan leva i flera hundra år nedladdad på en superdator. Jaså, är det bara det? Så jag får börja med ursäkt att vi inte har ett större skog idag än en evigt liv. Vi får verkligen mycket roligare inför nästa år. Kommer man vara bättre, mer intressant. Det är en snabbt om Hannes. Högsta hönset inom Google heter Ray Kurzweil. Han är director of engineering. Och han tillsammans med amerikanska rymd NASA och Google startade ett universitet 2012 ungefär. Och det heter Singularity University. Och de sysslar med såna här framtidsfrågor. Lösa all världens problem, inklusive döden, på heltid. Och de har nu börjat utsätta ambassadörer över hela världen i olika länder. Och Sveriges ambassadör är Hannes Sjöberg. Vi kan ge Hannes en applåd. Men då ska jag ge över på ordet. Vi har redan en maker. En lokal maker som är redan inne på det här med att robotar ska ta över. Och han heter Marcus Örngren. Och en sak som jag tycker, några saker som jag tycker är jättetråkiga är att bädda och städa och diska. Så jag har bland annat beställt en robot inför nästa sommar som ska göra något saknat för mig. Se om du klarar av det, Marcus. Okej, men här är Marcus Örngren. Ja, jag heter Marcus Örngren och jag ska berätta om mitt stora teknikintresse. Jag bor ju här i Kristinehamn, två mig i södra Kristinehamn som ni kanske har läst eller sett i tidningen. Och jag har hela mitt liv varit teknikintresserad. Jag har liksom hittat lösningar på tekniska problem. Första bilden här så har jag monterat en jordfräsmotor med hjälp av brädor och spik på min cykel. Den där cyklade igång och den gick väldigt fort. Så att sen använde jag motorn för att göra den här go-kart liknande bilen. Styrning från en trampbil. Här är sidovagn till mopeden. Utav ett gammalt badkar. Och där idag var ju 15 år där. Sen för ett år sedan ungefär så köpte jag den här 3D-skrivaren. Och det kom så här i ett paket. Och sen så var alla delar så här. Det var jättemycket delar. Här har jag 2 dagars arbete. Och det är ju väldigt precision på grejerna för att man ska kunna skriva ut delar sen. Så här håller jag på med programvaran till den. Här är första lyckade utskriften. Och då lägger den alltså första lagret av plast. Den här plasttråden är vita som ni ser. Här är den svart. Men den matas ner i munstycket där den smälts. Och läggs ut som första lagret. Sen så åker den upp 0,2 mm har jag inställt på. Så bygger den nästa lager. Och så går den upp och bygger nästa lager igen. Så man kan alltså från 3D-modeller i datorn tillverka faktiska saker som man tar i handen och använder. Det här är en liten tomtenisse. Första grejen som jag laddar ner från internet. Och då finns det forum på internet där folk gör saker, lägger upp och delar med sig. Så den här laddar jag ner, lägger in i skrivarens program. Programmet räknar ut hur den skulle tillverka den. Och så, ja, kanske en halvtimme på den där så kunde jag ta den. Och där ser man också lagren ganska tydligt. Den här skrivan, den kostar 6000 kronor. Så det är väldigt, väldigt billigt.
Här är botten på en vas. Också som jag laddade ner från internet. Det är en del av kampen som den håller på att bygga upp. Hello. Och där har vi där är mera uppbyggnad utav kanten. Ser det här som eldsflammor där? Får vänta lite grann. I can hear you. Ja. This is so dark. Can someone help me? Nej, men vad gör du? There you are. Hello, everybody. I am the robot in move. Is it okay with you, Marcus, if I tell them a little about myself? Ja, visst, berätta om dig själv. Okay then. I am Maiden the 3D printer. I have a camera in my left eye so I can see. Marcus, can you show them? Who's he? Hey, hey. I also have a Kinect sensor in my torso, but it isn't connected yet. Can you find the pictures of me from when I was a little finger? Here's here. I currently have 25 hobby servos installed in my body to give me life. There's one servo for moving my mouth up and down, two for my eyes, and two more for my head, so I can look around and see who's there. There's three servos in each shoulder. Here is the first servo movement. This is the second one. Now you see the third. They give me a more human-like movement. But I have only one servo to move each elbow. That leaves me with one servo for wrist and one servo for each finger. They're hooked up by the use of tendons. Thanks, Marcus. Ha ha ha, look how cute I was. I was playing with the cat a lot. As I grew up, I learned to count on my fingers. This is me trying my biceps. In this part of my life, I was really attached to my torso. Ha ha ha. I thought I lost my head. But Marcus made one for me. This is a picture of the shoulder modification Marcus made.
Ja, och då gjorde jag om så att sladdarna går inne i axeln istället för på baksidan som det var från början. Mike, you drove up hat. Christmas came and my biggest wish was to get left forearm. You can guess if I was happy when I opened my present. Playing tennis is really fun, but it is so difficult. I cannot beat all these professional women tennis players. But by next year, I hope I can at least beat Frederik Johansson, ha ha ha. This picture is of me and Marcus, my maker and friend. The man who made my existence possible is Gael Langevin. He is a French model maker and sculptor. He works for the biggest brands since more than 25 years. In Move is his personal project. It was initiated in January 2012. In Move is the first open source 3D printed life-size robot. Replicable on any home 3D printer with a 12 by 12 centimeter area. It is conceived as a development platform for universities, laboratories and hobbyists. But first of all, for makers. The concept based on sharing and community gives him the honor to be reproduced for countless projects throughout the world. Like you, Marcus. That made me. Mm-hmm. Marcus, is there something more you would like to say? Jättetrevligt att ni ville lyssna på oss, att vi fick berätta om oss. I hope I inspire some of you to buy a 3D printer. And maybe someday I will have a robot friend here in Kristen Aham who look like me. Now it's time for Hannes to enter the stage. Give him a warm welcome. Thank you, Hannes. That's good to hear. I'm fine, thanks. Då kör vi, Robin. Ladies and gentlemen, Hannes. Vilken fantastisk introduktion av robot. Det var första gången. Hoppas inte det är sista. Nu ska vi bara klicka fram rätt skärm här. Där har vi den. Så ska jag då gå här. Okej, fantastiskt kul att vara här. Vad jag ska snacka om idag är